Alltså en bra grej med att ha blivit äldre, jag är ju 58 år nu, det är att jag upplever att jag börjar få en sån himla schysst relation till unga kvinnor. Och det kan ju tyckas en aning gubbsjukt sådär kanske, men det jag menar är att ni vet, från det att man var 15 år och fram till att man fyllde 40 ungefär, så kunde man i ett möte med en ung kvinna ibland få den här känslan av att fan, ligger inte jag lite bra till här? Men efter 40 så har man ju kunnat glömma allt det där, alltså med andra ord de senaste 18 åren, för man vet att man inte är med i den matchen längre. Och det allra bästa är det att den här unga kvinnan som jag snackar med, hon vet att jag vet. Så hon behöver inte riskera att det ska bli något pinsamt. Så att jag kopplar av och hon kopplar av. Och då kan det bli så jäkla trevligt, alltså till och med så trevligt ibland att man inte kan låta bli att tänka att fan, ligger jag inte lite bra till här? Hejsan, hejsan. Oh, nu är det dags för lite brev här. Ska vi se, det första brevet här ikväll, det är faktiskt från ett par. Hej Johannes, jag och min sambo kollar alltid på ditt program. Och nu har vi äntligen en egen fråga att ställa. Okay. Vi funderar på att börja med rollspel för att leva upp sexlivet lite. Var börjar man? Lasse och Ann-Marie. Ja, hej Lasse och Ann-Marie. Ja. Låt mig börja med några klassiker som jag tycker är riktiga höjdare. Det är, vi har till exempel Tjuv och polis, Kungen och drottningen, Ingvar Oldsberg och han Oldsberg, vad heter han, Oldsberg som sitter bredvid där, Hellberg. Och så har vi Aporna på Skansen, den är faktiskt rolig. Och Enslingen på skäret, Sound of Music, ja, det är ju samma som familjen Wahlgren. Men det är i alla fall några tips för mig. Kan vi skriva hit om ni behöver fler tips? Hej då, tjingeling. Hej Johannes. Kort fråga men ändå. Hur tillfredsställer man en kvinna? Uffe. Ja du, Uffe. Hej du. Första rådet är ju fokusera på underlivet. Okej? Okay? Och alltså det, underlivet det är själva, det är ju sträcket där nere som skiljer kvinnans ben åt. Är du med? Mm. Och sen, vet du vad jag tycker du ska göra? Jag tycker du ska föreställa dig kvinnans underliv som en privatteater. Mm. Håll upp ridån. Och så försök hitta lysknappen. Tänd och släck lite innan du går upp och gör din grej. Och sen, tänk på en sak till. Låt inte biroller och statister ta för stor plats. Utan bara nå klimax. Tacka för alltihopa. Buga. Gå hem och ta en whisky och sniffa lite lim. Det är mitt tips till dig.